historien om nationalekonomin och dess teoriers framväxt behöver inte vara så svårbegriplig som det kanske låter. Det kan faktiskt vara en riktigt intressant historia om några nationalekonomers liv och hur de baserade sina teorier om ekonomin på sin tids omständigheter och ekonomiska kunskap. Med de teorier nationalekonomerna formulerade försökte de att förstå och förklara hur den samtida ekonomin egentligen fungerade. De mest kända nationalekonomerna var i regel män. Annars var det sinsemellan väldigt olika, inte minst när det gällde deras ekonomiska sinne. En del av dem var framstående affärsmän som tjänade ihop stora förmögenheter. Andra var hopplösa när det gällde deras egen privata hushållsekonomi och dog fattiga, trots att de kanske hade fötts i välbärgade familjer. Vad dessa nationalekonomer hade gemensamt var att de iakttog, undersökte och funderade på hur den samtida ekonomins rörelser var sammansatt och fungerade. Ekonomins rörelser i den moderna epoken sedan 1700-talet, då det har funnits nationalekonomer, är också kapitalismens tid. Det är ingen tillfällighet. Nationalekonomins framväxt kom ur behovet att försöka förstå och förklara ekonomin i den framväxande kapitalismen från 1700-talet i först Storbritannien. Det var då som ett kapitalistiskt sätt att förmedla och återskapa samhällets sociala relationer på allvar började ta över den feodala civilisationens sociala förmedling och återskapande av samhället. I korthet innebär kapitalismens framväxt att människors förmedling av sig själva i samhället började ske genom en marknad. Olika former av marknader där människor har bytt saker med varandra har funnits i tusentals år. Det nya med den kapitalistiskt styrda marknaden var att människors överlevnad och fortbestånd blev helt beroende av marknaden. Det var genom marknadens speciella relationer och handel som människors existens förmedlades och återskapades. Tidigare hade marknader inte alls på samma sätt varit avgörande för människans dagliga överlevnad och fortbestånd. Men med framväxten av kapitalismen blev marknadshandeln med dess specifika sociala relationer det sättet som människor fick mat, kläder, byggde hus och så vidare. Framväxten av kapitalistiska marknader innebar att lönearbete, penningform och varuform blev elementära och helt avgörande för produktion, allokering, distribution och konsumtion. Människans livsuppehälle blev på så sätt helt underordnat marknadens villkor. Marknaden kan sägas ha blivit till en andra natur för människan. Ekonomins rörelser på moderna marknader drivs av två övergripande omständigheter. Dels människors beteende och dels systemets inneboende logik och styrande lagar. Att genom iakttagelser och undersökningar försöka identifiera och förutsäga marknadshandelns beteende och styrande lagar och på denna grund formulera teorier är vad nationalekonomer har sysslat med och fortfarande sysslar med. Det var alltså sådana frågor som nationalekonomerna, alltså kapitalismens forskare och filosofer, försökte att förstå och förklara.